Haka, senaste matchen har vi väl lagt bakom oss nu, men hur har ni jobbat med den matchen de här senaste dagarna? Även som vanligt är det. Vi går igenom det som vi liksom inte lyckades med mot Elfsborg och liksom ser på bild varför det blev fel. Så mycket sånt och mycket fokus nu på Varberg imorgon, så det är skönt att det kommer en ny match så snart som det är. Det är tätt mellan matcherna. Vad har du för tankar om Varbergs matchen nu då? Nej, men det är likadant för dem. Även om de kanske spelar en dag efter oss, så är det klart att det känns i kroppen. Man är inte i matchform, men någon spelare alltså spelar något lag. Så det kommer bli tufft, men det är hellre det än att träna. Vad säger de om det här täta matchandet då? Är det svårt att ställa om och komma in i det fysiskt och mentalt? Det är svårt att säga nu, kanske i början. Just nu har man ju bara längtat att kunna få spela matcher igen. Så liksom, som man säger, det är klart att det är lite mer speciellt. Men jag tror att det kommer visa sig lite mer under tidens gång där. Hur den mentala och det fysiska biten ligger. Men just nu är det bara skönt att vi får revansch redan imorgon. Hur mycket längtar du? Jättemycket.